Es mag was sein. Med avsked i, oh, herregud, där är du. Med pappeske, med katte och med äck som icke måtte brestes. Med höger rop och trosse som blev kastet hardt mot kajna för att festes. Det var den stora världen som lade till. Når hurtigruta ropte langt der utefra og sa hun var på nord.